Jo, då. Jo, jag skulle vilja titta på ett par skor. Ja. Det har vi inte. Det här är ju en skoaffär, eller hur? Varsågod, sitt ner då. Tack. Tycker ni om lever? Lever? Ja. Jo då, sådär. Det har vi inte. Men nu skulle jag ju ha ett par skor. Sula? Sula, ja, det är klart. Jag har väl alla skor? Ja, två då. Två? Ja, två. Vadå två? Skor. Ja. Vänster och höger. Ja, om ni har. Mm. Tror jag nog att vi har här. Har ni varit på Gotland? Om jag varit på Gotland? Nej, det har jag inte varit. Då får det bli ovanleder. Klack eller plös? Klack eller plös? Ja, men det är klart jag ska ha klack och plös. Det går väl inte till den kavajen? Vad har min kavaj att göra med klack och plös? Regler är regler. Sprechen Sie Deutsch? Lite. Då får det bli ljusgråa mockaskor med snörning, klack och plös, storlek 39. Vill ni ha ett nummer större blir det 40. 900 kronor. Tack, vänlig, betala i kassan. Vet ni vad, 900 kronor, det var det värsta. Ja, vi har färsk rostbiff också till extra pris idag. Inte det? Kan jag hjälpa till med någonting? Ja, jag skulle vilja se på ett par skor. Ja.